Haydi, haydi. Sidi, sidi. Kom igen. Attack!
Ja!
Ja! Hej! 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 Hej!
Sitter vi ner? Häng på, Erik!
Tänk på Erik. Håll efter, följ efter. Det är boll Erik, det är boll. Är det hans andra? Max, back av en bit. Back av en bit. Snacka, snacka med varandra, skur och snacka. Ut, ut. Bra Erik. Snacka, snacka. Hjälp. Hey, match up! Hey, come on, finish!
till den där bullshit. Jag tar fucking bullshit. Till den där gången, inga enkla skäl. Kom igen nu, Filip! Oj, oj, oj! Hjälp, Filip! Filip! Det är mål, det är mål!
vilket var första, va? Första. Ja, det är klart. Kom igen, Johanna! Okej, okay, vad blir det för pressbreak? Pressbreak, killar! Tack för det, Mats!
Bra, Filip. Sideline. Yeah.
Yeah!
11. Andra, tack så mycket. Andra, tack så mycket. Oh, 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 oh
sideline. Kast. Bra hustle.